Hej, är det Emelie? Ja, det stämmer. Ja, hej, mitt namn är Johan och jag läste just din artikel där du intervjuade en terrorforskare som sa att Europa nu är utsatt för ett risk för ett gerillakrig och att motmedlet måste vara att stötta moderata muslimer. Ja. Jag bara funderar lite på att en fråga som du aldrig ställde där i intervjun, och det är ju det att detta innebär ju att islamiseringen ökar i takt tack vare de här terrordåden, det vill säga att man bjuder in islam i Europa. Jag vet inte riktigt om jag förstår hur du menar. Jo, man ska ju öka stödet till moderat islam. Det innebär ju att samhället kommer att öka stödet till islam och att det kommer bli en starkare del av Europas kultur. Det behöver inte betyda. Det beror ju på hur man ser det. Men, så det får jag nog lämna osagt. Han menar ju att det ska göra snarare så att islam får mindre inverkan på samhället, eftersom det inte då längre blir en påtvingad där man känner att man behöver slå från ett annat läge. Ja, just det. Men det kan man ju tycka olika om. Men det var hans syn på det. Men detta som han säger, det innebär ju att IS lyckas med sitt uppsåt att sprida islam i Europa. Den analysen tror jag inte han skulle dela däremot. Men jag är inte expert på det här, så den diskussionen ska du inte ha med mig. Jo, men du kan ju ställa, det är ett logiskt sätt. Alltså, man ska öka stödet. Jag tar med mig det, absolut. Att det är intressant. Jag tar med mig den frågeställningen. Vi kommer ju jobba vidare med det här. Hur gammal är du? Det förstår inte jag hur det ska vara relevant för jag. Nej, men du har ju en fruktansvärt naiv och okunnig hållning till detta. Är det inte lite skrämmande att det är ju journalistkåren, det är ju här problemet sitter, att ni inte ställer den här typen av frågor utan ni bara köper det här med moderat islam? Vet du, om du ska komma med den typen av påhopp, då tycker jag vi avslutar det här samtalet. Ja, men det förstår jag att du vill, för att du har inget bra svar på det här. Då gör vi så. Tack så mycket. Hej då.